45 sekunder. Trettio. Startbilen rullar om 15 sekunder. 3. Startbilen i rörelse, klart för start, lopp 2, V4:ans andra avdelning. Här startar inte nummer 4, 14 hästar bakom startbilen svingar, detta på 3 led bakom bilen. På väg upp mot startplatsen i lopp 2, svensk travsport kallblodsserie. Då släpper bilen vägfältet. Snabb ut nummer 2, Risomoa. Följs av nummer 9, Ior Express. Ut i banan nummer 5, Ålia Revolt. Sen invändigt nummer 1, Styrkan. Så vi galopp för nummer 3, Bäckstorm. Men det är nummer 2, Risomoa i ledningen. Diskvalificerad 3, Bäckstorm, William Strand. Men då tar 5, Ålia Revolt, Susanne Hosteling över. Christer Söderholm har kommit fram utvändigt om ledare med nummer 12, N. Sixten. Backas bak i fältet gör nummer 10, Järvsö Björgen. Men det är Susanne Hosteling med nummer 5, Ålia Revolt. Före nummer 2, Risomoa. Bakom den är nummer 9, Ior Express. Först utvändigt 12, N. Sixten. 13, Cinco ÖK. Och 14, Ängs Blomster. Första 500 på 30,6. Med nummer 5, Ålia Revolt i ledningen. På väg framåt är nu nummer 6, Lodin. Schabblar lite med travet i dennes rygg, följer nummer 8, Backegutten. Nummer 5, Ålia Revolt, utvändigt 12, N. Sixten. Sen invändigt nummer 2, Risomoa, utvändigt om den är 13, Cinco ÖK. Tredje invändigt nummer 9, Ior Express. På väg framåt fortfarande nummer 6, Lodin. Björn Karlsson försöker hänga på med 8, Backegutten. Biter det bättre för nummer 6, Lodin, som hamnar i tredje spåret. Utvändigt om nummer 13, Cinco ÖK. Susanne Osterling med nummer 5, Ålia Revolt. Före nummer 2, Risomoa. Utvändigt om ledaren Christer Söderholm med nummer 12, N. Sixten. Lodin kommer inte riktigt fram upp utvändigt om ledarparet. Invändigt om 6 Lod hittar vi nummer 13, Cinco ÖK. Så har du då Sandra Eriksson gett marschorder till nummer 15, Bäck Järva. Som kommer fort ut i banan. Susanne Osterling anar väl fara med nummer 5, Ålia Revolt. Snabbast just nu går nummer 15, Bäckjärva, tillsammans med Sandra Eriksson. Kan Christer Söderholm göra någonting bakom nummer 5, Ålia Revolt, med sin nummer 12, N. Sixten? Ja, det närmar sig mållinjen. Det är fortfarande nummer 5, Ålia Revolt, som försöker streta emot mot nummer 15, Bäckjärva, men det blir hårt i mål. Då får vi göra
är uppmärksamma på att vi har en häst som har gått omkull i den sista kurvan. Så vi får göra er uppmärksamma på att det är en häst som har gått omkull i sista kurvan. Vi återkommer med mera besked när vi vet mer om vad som har hänt. Den häst som gick omkull i sista kurvan var tydligen nummer 14, Ängs Blomster, Jens Eriksson. Vad vi kan se nu så är både häst och kusk på benen. Vi återkommer mer med lite information senare. Lopp två här, stenhårt i målen, men vi har en vinnare och det är nummer 15, Bäckjärva, tillsammans med Sandra Eriksson i sulken. Det är ett hemmaekipage som tränas av Karina Pavola. Äger gör stall Porslin handelsbolag i Burio. Karina Pavola har fött upp Bäckjärva tillsammans med Mats Danielsson. Så Sandra Eriksson hälsas välkommen till vinnarcirkeln. Då har vi också fått rapport ifrån olyckan här i sista svängen. Och veterinären hälsar att det har gått bra med hästen som tappade luften i sista sväng. Men allt väl med hästen, och Jens hälsar också att det är ingen fara med honom. Han kör vidare denna tävlingsdag.